Dagmask 107. Hej och välkommen till våran vlogg från samlaget. Wow! Har det känns? Det är lugnt. Ja. Där ska ju vissa dela på vissa bokstäver. Är den bra? Ja, nu är vi på cup-turnering bara. Kom igen nu Alexander. Kul. Vad är det vi ska göra? Nu sitter vi och väntar på att starta våran temafest. Och jag och Emilia ska gå och få göra en drink på Malungs nya. Och köpa och hämta mat. Pizza. Ja, Dagmask 107. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nu sitter vi här och temafest. Vi väntar på en högtalare. Idag är det Sverige temafest. Vad dricker vi? Vidrigt. Det är väl ingen som har sagt att det lär var idag. Vidrigt. De där är inte välkomna på våran jävla temafest. Fy fan.